Då ska vi se. Idag ska vi titta lite på upplysningen och hur den påverkade de idéer och sånt som vi fortfarande egentligen kan se. Och så i förlängningen så ska vi alltså landa i ideologierna med hjälp av den här genomgången. Och det första vi har, om vi ska gå tillbaka lite, så idéhistoria handlar väldigt mycket om vilka grupper i samhället det är som har inflytande och som har en marknad för att så att säga sälja sina idéer. På medeltiden så såg vi vissa typiska strukturer i samhället, hur det styrdes liksom. Och det var väldigt präglat utav feodalismen. Om du inte vet alls vad feodalismen är för någonting, så får du slå upp det i en historiebok och ta reda på det. Men enkelt sammanfattat kan man säga att det styrs uppifrån. Det är en kung som med hjälp av sina underordnade ordnar upp samhället och styr. Om du har sett den populära tv-serien Game of Thrones, så känner du igen dig i det här. Det är liksom en kung som har sina trogna under sig som sen styr och ställer. Det är ganska så mycket av en maktkamp emellan olika familjer och sådant. En period präglad utav ganska många inbördeskrig och sådant här. Och kungamakten stärker sitt inflytande under medeltiden med hjälp av städerna. Och det här har vi också, där har vi gått igenom tidigare förhoppningsvis. Men med städerna så, och den handel och hantverk och sånt som sker i städerna, så genereras det inkomster såklart, skatteintäkter. De här skatteintäkterna kan kungamakten lägga beslag på. Och det gör att adeln och kyrkan får en annan situation. Men kyrkan vid den här tiden styr med hjälp av sitt kunskapsmonopol. Kyrkan är den enda organisation i Europa som har anknytningar och liksom har kontakter över hela kontinenten. Munkar som vandrar mellan kloster och sådant för kunskap med sig. Så den kungamakt som kan säga att haha, jag har inflytande härifrån, det är jag som är påvens man. Jag är liksom, det ger mig en maktposition här. För att kristna sitt land till exempel innebär för kungen att han får oinskränkt makt här egentligen. Under 1500-1600-talet så sker det förändringar av det här med kungamakt och kyrkans makt. Och det leder sen till att vi får liksom nya grupper i samhället som vill ha politiskt och vill ha politisk makt, politiskt inflytande. Så att i den ena kolumnen så kommer vi att prata om vad det var som hände och vilka konsekvenser det här fick. Reformationen, alltså Luthers uppspikande av sina idéer, teser på Wittenbergs domkyrkoport, får till konsekvens att kyrkan splittras. Den katolska kyrkan, de som hade kunskapsmonopol, har inte det längre. De är inte lika mäktiga längre, utan det finns någon annan som kan komma in här nu. Upptäcktsfärderna har bevisat att kyrkan hade fel, att jorden är inte platt. Och andra upptäckter, som naturvetenskapliga upptäckter, som att jorden snurrar runt solen, inte tvärtom. Att man kunnat bevisa det här visar att kyrkan hade fel. Det finns ett annat sätt att ta reda på kunskap än kyrkans sätt.
arméer och länder som krigar. Alltså om vi på medeltiden hade Game of Thrones med olika vad ska man säga, ja, adelsmän, herrar, familjer som slåss inombördes i inbördeskrig i stort sett, så får vi under 1500-talet starka kungar som med skatteintäkter ifrån bönder och ifrån handeln kan bygga upp nationella arméer. Sverige får för första gången egentligen en riktig armé. Och det får vi på, egentligen på 1600-talet. Sverige börjar föra krig mot andra stater som Danmark och Ryssland. Och det gör vi också här någon gång. Och bönder blir viktiga i politiken. Bönder är de som kan vara fotsoldater, men det är också bönder som har skatteintäkter som kan gå direkt till kungen. Så att adelns makt och kyrkans makt minskar under 1500-1600-talet. Kungamakten stärks, vi får enväldiga kungar under 1500-1600-talet. Gustav Vasa i Sverige, Ludvig den 14 i Frankrike, Henrik den 8 i England etc. Städerna växer också fram under 1514 eller under medeltiden egentligen, alltså 13, 14, 1500-tal. Det är väldigt få städer som firar 1000-årsjubileum, men betydligt fler som firar 500-årsjubileum. Men det beror helt enkelt på att städer är en ganska så ovanlig företeelse i Sverige och i Västeuropa på 1000-talet eller på 1100-talet. Men en väldigt vanlig företeelse på 1500-1600-talet. Och det här gör då att handeln och hantverket, köpmän och hantverkare blir ekonomiskt mycket viktigare i samhällena. Och en skatteintäkt helt enkelt. Och om de är ekonomiskt viktiga så kommer de också behöva ha ett politiskt inflytande. Så när 1600-talet börjar så börjar man fundera på att om det nu var så att kyrkan hade fel, då kan man kanske ifrågasätta Gud. Och då kan kanske det vara så att kungen kanske inte har fått makten utav Gud, utan då kanske det är någon annan än kungen som ska kunna styra landet. Och det här ger då upphov till det som kallas för naturrätten. Alltså att människan har från början vissa naturliga rättigheter. Även om Gud inte finns. Det är inte Gud som har gett mig mina rättigheter, utan de har jag därför att jag är människa. Och vilka är de här? Alltså har vi några sådana, kan man börja filosofera kring, som filosof att fundera kring. Finns det ett människovärde? Alltså är jag värd någonting som människa bara för att jag är människa? Och vad är det i så fall? Och det man då kan titta på är, kan människan då styra sig själv? Alltså vad är det då som gör en människa lämplig att styra en stat? Tidigare under enväldet så var det ju då att det var Gud och överheten liksom som hade gett. Det var Gud helt enkelt som hade gett makten till kungen. Men om vi nu tänker bort Gud, vad är det då i en människa som gör att de är lämpliga att styra? Är alla människor lämpliga att styra eller är det bara vissa? Och i så fall, vad är det för egenskaper de här människorna har? Är det Gud som liksom sa gett det här? Eller är det förnuftet, alltså den som är förnuftig? Är det den som är rätt uppfostrad? Är det den som kyrkan har utsett? Det finns väldigt många intressanta diskussioner man kan ha kring detta. Och det som då händer här, det är att filosofer i början på århundradet här, de börjar ju då skriva upp och skriva ner sina tankar här. Tidigare har de ju också kunnat skriva det här, men då har man ju blivit bränd på bål för det här. Nu kan man liksom verka fritt. Och om man då ska titta på
upplysningen här. Varför börjar upplysningen? Så hade det då att göra med den här den naturvetenskapliga revolutionen. Alltså att man börjar med hjälp av papper och penna egentligen kunna räkna ut och komma fram till stora vetenskapliga slutsatser. Som en sån revolutionerande idé som att till exempel jorden snurrar runt solen. I Bibeln står det någonting helt annat. I Bibeln står det att det är Gud som har skapat världen på 7 dagar etc. Nu kan man liksom med tankekraften komma fram till stora, stora sanningar som inte stämmer helt och hållet med det som står i Bibeln. Och det här är ju revolutionerande. Absolut. Upptäcktsfärderna har gjort att man har visat att jorden inte är platt, som vi pratade om tidigare. Copernicus och han har ju då kommit fram till att jorden snurrar runt solen med hjälp av experiment och laboratorium. Alltså genom att genomföra försök i ett laboratorium, alltså där man så att säga plockar bort slumpen i omständigheterna eller försöker göra, och så testar man samma sak om och om och om igen och kommer fram till att det finns till exempel en kraft som heter gravitationen. Det var Newton som gjorde detta på 1600-talet. Sen är det då, förutom den naturvetenskapliga revolutionen, så är det politiska förändringar som sker runt om i Europa. I England så hade man faktiskt genomfört en revolution 1688. Man hade högg huvudet av kungen, men det är ingenting. Vi pratar inte så mycket om den här revolutionen i historien utav den anledningen att där finns en fransk som kommer 100 år senare som får helt andra konsekvenser. Men man hade liksom så många andra saker hade man gjort som det står i Bibeln att man inte kan göra, och ingenting hade hänt. Det kom inga gräshoppor. Världen gick inte under liksom. Och städerna och handelsmännen är en ny klass som vill ha ekonomiskt inflytande, och då kan de så att säga betala för den som har rätt tankar för dem. De kan ge pengar till en filosof som kan formulera argument till varför handelsmän, inte kungar, ska styra och ställa över ett land. Så att städerna och handelsmännen, som blir en ny viktig klass i samhällena, spelar också väldigt stor roll till varför upplysningen kan sätta fart. Att det börjar i England, det beror ju då på att där finns en väldigt stark handelsmansklass, köpmannaklass, i form av den börjande textilindustrin som kommer. Det kommer vi att titta på vid ett annat tillfälle. Sen hade vi Lock, som ju då är lite mer lockande i sina idéer. Han är precis så här snygg är han, och han skriver om social contract, alltså att det finns ett samhällskontrakt som vi som medborgare följer, en socialt oskrivna regler liksom. Han är mot kungligt envälde. Han menar att det är han därför att han menar att individen har vissa utav naturen givna rättigheter. Äganderätt till exempel, rätten till liv, rätten till lycka. Staten ska då inordnas och fungera så att den skyddar de här rättigheterna. Och det finns ett rätt utan Gud. Så det är liksom inte Gud som har gett oss de här rättigheterna, utan det är en mänsklig rättighet. Den finns där ändå. Staten ska bekräfta lag och rätt. Den ska alltså fungera på så sätt att den ska fånga upp det som folk i samhället tycker är rätt. Och så ska den skapa lagar nerifrån och upp. Så växer den goda staten fram genom lag och rätt därifrån. Makten kan delas då. Alltså
Eftersom att det är underifrån och upp som lagar ska skapas, så är det betydligt bättre om fler får lov att ha idéer kring hur staten ska styras också, än om bara en ska bestämma. Om bara en bestämmer, så är ju risken att det blir den personens rättigheter som staten skyddar. Om flera, så är det flera röster. Och om staten inte gör rätt, så är det helt rätt att göra revolution. Då kan man alltså störta staten. För att då är staten fel om den inte uppfyller de här. Ett individbaserat sätt att se. Hobbes däremot, som är Locks antagonist, alltså den som tycker olika. Hobbes, Kalle och Hobbe har ni säkert läst. Där är Hobbe den lite större, kan man komma ihåg honom med. Han är för kungligt envälde, för att han menar att individen kan inte ta ansvar. Och då måste staten berätta för individen vad det är som är rätt och fel. Staten måste så att säga skydda individen emot individen själva. För att annars så börjar individen och bete sig illa. Exemplet på lektionen, vad som skulle kunna hända om vi släppte alla regler fria på lektionen. Hälften av er skulle inte komma, och ja, vi Staffanstorpsbor skulle ju ha burit oss illa åt, och Bjärredsborna skulle spela ett golf. Och, ja, ni vet. Det finns alltså ett rätt utan Gud, menar han ändå. Det är alltså inte Gud som har gjort att det är på det här viset, utan det är någonting annat. Och staten ska då skapa lag och rätt. Det är viktigt, tycker jag. Makten kan ju av den anledningen inte delas, för då blir det ju flera individers personliga tyckande som ska in. Så att staten ska skapa det som är lag och rätt. Den gode diktatorn, skulle man kunna säga att Hobbes är förespråkare utav. Och folket ska då alltså läras vad som är rätt och fel. De ska uppfostras på något sätt liksom. Och det här är då tankar som även Rousseau och Voltaire sen kommer att ta vidare. Men om man jämför dem, så ser ni här att man kommer fram till olika idéer om envälde. Den ena är emot, den andra är för. Och det har med synen på individer att göra. Att individen har vissa rättigheter, menar Locke. Nej, individen kan inte ta ansvar, menar Hobbes. Staten ska skydda rättigheterna. Staten ska skapa rätt och fel. Det finns ett rätt utan Gud, det är man överens om. Staten bekräftar vad som är rätt. Staten skapar vad som är rätt. Makten kan delas. Makten kan inte delas. Om staten inte gör rätt, så revolution. Folket ska lära sig och veta hut. De ska lära sig vad som är rätt och fel. Båda två plockar bort Gud. Båda två har en idé om att man ska skapa en rättvis och bra stat, men kommer fram till helt olika lösningar. Och den här diskussionen, individ kontra stat, finns i dagens moderna ideologier också. Där vissa långt ut på den liberala kanten kanske hävdar att individen ska ha rätt att göra precis vad den vill. Nej, då blir den starke som vinner, då menar den. Och alltså måste vi ha en stark stat som skyddar den svaga individen, menar de andra. För att den här skillnaden ideologiskt finns fortfarande. Och de två stora filosoferna som vi har, det är då Rousseau och Voltaire. Rousseau, minnesregeln där är väl Rousseau är alltså revolutionär. Han är den som liknar Locke i många avseende. Han utgår ifrån att människan har ett samvete. Det är det här samvetet som gör att människor gör det som är rätt för dem.
Det är det här som styr dem. Och han menar att människan föds god med detta. Så att när människan föds, då har vi alla de goda egenskaperna. Och sen så blir vi förstörda, korrumperade med tiden liksom. Och det alltså behövs ingen överhet. Utan om vi släpper den här mänskliga samvetet och idén helt fri, så kommer människan att skapa den goda staten liksom. Och det är fostran och överheten som gör att människan blir ond. Vi lär oss alla onda saker. Så vi föds liksom som en kasse med fullt av goda saker. Och sen så är det liksom fostran som gör att vi blir giriga och vi blir elaka och allting sånt. Det är sånt som vi lär oss. Staten ska alltså styras av den här allmänviljan. Om alla får lov att göra som de vill, så kommer de att styras av sitt samvete och vi kommer att skapa det goda samhället. Allmänviljan skapar alltså den goda staten. I den här staten så är alla jämlika. Alla har alltså samma rättigheter och sånt. Alltså, om vi låter människan själv bestämma, så kommer han och hon att skapa det rätta samhället. Lägg dig inte i skitgubbesamhälle. Alltså, du ska inte komma här och berätta för mig vad jag ska göra, för det vet jag bäst själv från början. Och det är när du kommer att berätta för mig vad jag ska göra och inte ska göra som samhällena blir sämre. Voltaire, som då är en annan filosof som har ett någorlunda annorlunda sätt att se på detta. Voltaire skiljer sig från, han liknande drag med Hobbes såklart, men han har också stora skillnader. Voltaire är nog den filosof utav de här fyra som flest ledare vid den här tiden lyssnar på. Och han har väldigt stort inflytande på. Han är, som vi kan se, något annorlunda. Han pratar om förnuftet som den styrande. Alltså, det finns förnuftiga människor. En förnuftig människa är den som gör det som är bäst för dem och för dess omgivning. Det är förnuftigt att inte sitta uppe hela natten dagen innan ett stort prov, utan att se till så att man får en ordentlig nattsömn. Det är förnuftigt att inte äta sig mätt på chips och Coca-Cola till middag varje dag etc. Ja, ni förstår. Människan föds enligt Voltaire dum i huvudet. Alltså, vi är en tum konsumkasse utan några som helst egenskaper eller någonting sånt. Utan vi föds liksom viljelösa och själlösa och sånt. Och efterhand så behövs, och därför, eftersom att vi inte har några goda egenskaper från början, så måste vi ha en överhet som skyddar oss emot oss själva. En idé som ju är lite lik Hobbes idé om att individen inte kan ta ansvar. Och det är fostran som gör människan god. Alltså, när människan får lära sig rätt och fel, när människan får lov genom att läsa och förkovra sig och skapa och få kunskap om massa saker, så blir människan godare och godare. Förnuftiga människor, de som alltså är förnuftigast, ska fostra de som inte är så förnuftiga. Det finns liksom, vi ska fylla så många konsumkassar som möjligt med så mycket goda egenskaper som möjligt. Det är så ett samhälle ska fungera. Och staten i det här samhället enligt Voltaire, det ska då vara det förnuftigaste. Den som är mest upplyst ska vara den som styr. Så att den upplyste kungen är bättre än den dumme kungen. Lundaboen är bättre än Staffanstorpsboen liksom. Eller något.
Och staten ska alltså vara den som skapar viljan hos folket. Staten, genom att vara förnuftig och upplyst, berätta för folket vad det är de så att säga ska vilja ha och ska sträva efter. Och då tillsammans med folket så skapar staten den goda staten. Så att en utveckling av idén kring den gode diktatorn egentligen. Men här finns det ingenting egentligen. Här pratar vi inte om enväldiga kungar eller något sånt. Det bryr sig inte Voltaire om det är Bernadotte eller om det är Olsson som styr. Utan här handlar det mer om den förnuftiga individen. Den som är förnuftigast ska liksom förnuftet sippra ner genom samhällena här liksom. Alla är jämlikar, men eftersom att vi inte har resurser tillräckligt på jorden så måste vissa ha mer makt än andra. Alltså hade vi haft hur mycket pengar som helst så hade alla kunnat fyllas upp. Allas konsumkassar hade kunnat fyllas med allt gott. Men vi har inte gott så att det räcker till alla konsumkassar. Alltså måste vi satsa på dem som är bäst. De där det inte är hål i botten, om ni förstår vad jag menar. Alltså, om vi låter människan veta vad som är rätt och fel, så skapas det rätta samhället. Jag ska bestämma, för jag vet bäst för dig, samhälle. Samvete mot förnuft. Människan föds god, människan är föds dum i huvudet. Människan behöver ingen överhet, människan behöver skyddas. För mot sig själv och behöver därför en överhet. Fostran gör människan ond. Fostran gör människan god. Staten ska styras av allmänviljan. När staten ska styras av förnuftet. Staten ska vara den som är förnuftigast. Allmänviljan skapar den goda staten. Nej, staten skapar viljan hos folket som sen ger den goda staten. Alla är jämlikar. Alla är jämlika, men jordens resurser räcker inte till alla. Revolutionär, makten till den förnuftiga. Men båda två är alltså för ett demokratiskt styre. Och den här tar vi bara och bränner igenom. Det är möjligt att vi gjorde den här, möjligt att vi inte gjorde den. I så fall så delades ni upp i fyra grupper utifrån vilka filosofer ni var. Diskutera då om ni, när ni är, då ska ni vara liksom Rousseau här nu till exempel. Och sen så sätter ni er liksom i B. Cooper och så diskuterar ni det här. Och